Ludvig, säg någonting. Hallå! Chillax. Hallå guys! Vi ska spela lite CSGO, tänkte vi. Ja. Så, let's do this. Kör nu, Ludvig. Ja, visst. Vi kör Casual Active Duty Group. Nu kör vi. Boom! Boom! Vi får kämpa upp där. Kanske. Jag vet inte. Kommer ta ganska lång tid dock. Okej, det kommer bombkärren nu. Bombkärren kommer bakom dig, bakom dig. Jag fittlaggar! Men nej! Satan. Ja, nu kör vi basilisken nu. Oh, jävlar vad konstigt det ser ut. Jag har inte varit så här låg. Bara kör på. Så fan, jag har glömt på det. Nej, låg. Nu är det kurdar jag också. Så. Okej, jag är li... Chilla lite, nu spelar vi. Och vad fin röd telefon. Nej, men vad fin röd telefon! Det är en jättefin röd telefon här nu och sån en dator. Så man inte skjuter ner. Man ser inte ens att man skjuter från. Det är skitbanter. Kom igen och ner! What? Alltså jag dör av han hela tiden. Det är för att han har sin stackarbjule. Stackarkassamma! Han bara, nu vill jag ha lite kills. Ja, men va? Du lever inte! Ja, visst. Ja. Ah, vart skjuter de? Bakom dig! Ah! Men vad fan händer? Nej! Vad fan? Det ska bli kul att se din view sen. Vad var det där? Jag blir besviken på det. Nu kör jag också SSG. Var det också? Ja, jag trodde att du körde den. Nej, jag kör en för A1. Basilisk. Harry Potter! I'm in my mum's car. Brum, brum, brum. What if you are in your mum's car? Haha! Nej, men fattar du inte? Basilisk Harry Potter. Vad? Ja, jag fick honom! Nu är jag glad. Damn it! Vad händer? Varför springer? Vad händer? Nej! Kolla röda telefonen där bakom dig. Vad fin den är. Kolla röda telefonen. Visst är den inte fin? Visst är den fin? Röda telefonen. Och så finns det en vit också. Ja, den är också vit. That's racist. Jo, mina afrikaner är med. Kommer någon? De enda, de är vid, alla är vid B. Okej, det är bara stanna. Nej. Stanna där, bara stanna där. Ta upp bakom. Okej, alla kommer nu. Akta dig. De kanske klättrar upp. Det är en kille vi har där till vänster om dig. Han är där ute. Jag sitter i honom. Du sitter här och väntar. Måste bara vara tyst, kan inte switcha. Han bara ligger då. Oh, won't you stay with me? Okej. GGVP. Hej Roland. GGVP. Good game, VL-plad. Nu kommer en kille här. Akta! Och du dog. Jag fick inte ens en hit. Jag gillar kärnan och min batter. Nej, jag hatar den, men... Jag hatar den. Nej, jag ska. Jag sa att jag har inte den. Sluta klaga! Sluta skriga! Tänk ifall jag vill skrika då. Jag sa skrik! Nej, snipers nest. Hur fan är detta så jävla bra sniper? Man är ju bara siktet var av. Vad fan är det med B? Ska man no-scopa eller? Eller öppna och trycka koden här. Åh jävlar, det var lite för mycket. Det kom typ tre stycken. Sperma! Jag skulle vara dem att det egentligen inte var tre stycken, men det såg ut som det. Vart? Vid B.
Så jag blev skitscared och bara sprang iväg. Bara... Måste ha ett full mag. Alltså... Nej men kom hit nu. Kom hit! Kom hit! Kom hit! Okej. Där är det! Kita! Vilken! Okej, han kommer inte. Han kommer bakom dig. Han kommer till banhålet. Är det ägg då? That was all for this episode. Hope you enjoyed it. This one was in Swedish because me and my friend was playing, and I wanted to make a Swedish episode, but as you can see, I got some subtitles. So hope you can read that. See you in the next video. Bye.